guys, i förra videon så fick jag Spike. I den här videon så ska jag prova att få honom till 20. Jag vet att thumbnailen och skitet är clickbait, men who cares? För att jag bryr mig inte. Nu kör vi, prenumerera snälla. Jag kommer göra nu mycket Brawl Stars videos här. Ja, det tar snabbare tid än att göra bättre förra videos här. Så Brawl Stars kommer inte komma ut, Fortnite kommer inte komma ut så ofta längre. Tika här. Ja, bra. Prenumerera guys. Så Spike är jättebra. Ja, jag dog. I guess det finns en ny brawler. Den heter Lily. Men jag kommer inte köpa den. Epic. Ja, men det är inget bra. Jag kommer få något till 20 till. För jag kan inte få något högre. För jag är dålig. Ja, och videon kommer inte ta faktiskt så lång tid. Jag kommer skippa till delen när jag vet 20 till. Jag ska köra till 20 minut och sen så ska jag vet klippa när jag har fått det. Ja. Spike är en av mina favorit brawlers. Så ja, det kommer gå jättebra. Guys, förlåt för jag har dåligt wifi. Aj. Bra, let's go, jag dog. Men jag låg jag själv. Nej, inte där. Melody. Let's go, man, Spike. There, guys. Guys, 88% av dem som kollar prenumererar inte. Det är bara 11% som prenumererar. Så prenumerera nu. Det tar bara en sekund. Ni kan ångra er i framtiden. Och jag prenumererar snälla. Tärna här. What the hell. Alltså han bara... Om vi fick snälla en brawler! Trash.
men vad fan. Åh, det är inte bra ju. Jag kommer aldrig få det där. Hi guys, jag kommer göra samma sak med en Daryl. Om typ imorgon, jag vet inte. Finally win, guys. Efter 73 år. Aj, det här är omöjligt. Jag är typ död. Så man får inget bra från rare, jätterare och vetter och epic. Kan man byta språk till svenska? Nej, man kan inte.
inte heller honom i en sån där spike trap. Easy win. Let's go. Jag är 9:e tier. Så jag vet att jag börjar på typ, jag vet en tier på typ 5. Men who cares? Det gör i alla fall inte jag. Och jag kommer få 20:e tier på den här videon. Och om ni inte tror på mig, tro på mig. Fan vad nice där när man har inga läxor. Död. Död. Guys, jag kommer göra video när den här dinosaurien öppnas. Så prenumerera om ni vill kolla på den där. Gör vettere. När ni prenumererar, klick också vettere. Den där notification bell. För om ni vill se den där videon när vi när det där Godzilla egg break. Jag behöver typ 2 wins så får jag typ 10:e tier. Jag vet att det inte är så coolt, men jag bryr mig inte. Återigen, jag bryr mig inte. Eller jag kommer spela typ jag får typ 15, typ jag vet inte. Helt ärligt. Easy kill. Varför dör så många? Tier. För enkelt. Please,
Han är fett störig. Och så Spikes gula sådär ullet är fett jävla bra. Tack. Aj. Andra plats är inte dåligt. Jag är typ efter många matcher. Let's go, tjejen med 10 på Spike. Let's go, man.